Däremot, Antonio. Jag förstår inte varför du ogillade det här spelet eller så mycket. Det är bara för att det känns som coolt, eller? Ja, jag gillar inte coolt-spel, så... Vad är det till poppa nu, va? Grundbotten är What? Ju... Jag blev downad av helikopterfanen! Okej. Okay. And the other coming to save you. Gick det in